Välkommen till en ny video. Som ni ser nu och har sett i rubriken så har nya skörden kommit. Det här är ju då, den har ju ganska precis anlänt till Övik. Det som har hänt innan på fabriken är att fälgarna har blivit svarta. Vi kan klippa in en bild hur det såg ut innan. Och nu ska vi väl hålla på med den här i 2, 3, 4 veckor kanske. Det ska ju göras lite små grejer så att vi tänkte göra en liten miniserie av det som ni ska få följa med på nu då. Vi tänkte försöka filma det mesta men vi kommer inte göra allt själva. Komatsu till exempel börjar med att ta ut inredningen nu. Den ska iväg på lackering. Så att vi kommer filma det mesta som vi gör själva i alla fall. Och så kanske även lite annat, men vi ska försöka få med så mycket som möjligt. Så att ni ska få se inredningen nu. De har ju som sagt tagit ur det mesta så det är ganska tomt där. Och sen tänkte vi ta lös lite bågar och sånt idag. Lite handtag som vi även ska lämna in på lack. Så att ni får följa med på det. Så då var allting löst. De här ska in på lackering då som sagt. De fick ni följa med och se. De här sitter uppe på taket. Vi kan klippa in någon bild eller film. Det var lite jobbigt att få lös. Var ju tvungen att hålla på med massa elkontakter och grejer, men till slut så. Och här ska vi då borra in såna här röda positionsljus. Alla lampor som sitter på traktorn, förutom de som kommer vara under framrutan, kommer från HBA. Ett samarbete med dem. 24-voltare. Ja, riktigt bra kvalitet. 100 stycken typ. Och så de här, lite special. Riktigt lyxiga. De kommer vi sätta en där, 3 bak och så liknande på andra sidan. Så kommer vi även koppla in blixtljus. Ja, så det blir riktigt grymt. Färdig där nere. Nu är det dags att hämta inredningen. Vi får köra flera gånger tror jag, för det är ganska mycket inredning, mer än vad man tror. Det är fordonscentralen som har lackat. Ja, vi får se hur det blir sen helt enkelt.
Ja, andra lasset. Första har ni fått sett. Vi körde ju direkt till Komatsu. Lite handtag. Inredning. Aggregatkåpa. Sidokåpa. Ja, det är lite fingeravtryck ni ser. Damm. Jäkligt bra jobb av FC. Så att nu ska vi på med lite röda dekaler här. Röd dekal där. Här är även gummimattan som ska sitta på kran. Den har vi ju flyttat över från gamla skörden. Här har vi en specialgjord grej. Den ska sitta så. Och så den så. Det är Hans på Komatsu som har byggt. Och den här kommer ni se att den sitter under kran, under bommen. Så då spänner man ihop den här helt enkelt. Och så kommer det sitta 2 lysen här som är riktade framåt då. Vi har egentligen flyttat hållaren från fram på vippen till bommen då. Jag tycker att det blir mer spridning på ljuset och så är den inte i vägen lika mycket. Så att det här gör man då för att inte behöva svetsa i kran. Så att den här ska jag måla på lite färg. Jag tror att det är bättre med pensel än att spraya den här. Det håller lite bättre. Här har vi även bågarna som vi tog lös från skördan där i början. När den stod ute. Så att det blir helgens projekt. Borra in dioder på de här. Så kan vi nästa vecka försöka få dit dem på plats då. Så att det är lite pillrigt med de här. Bågarna är så himla... De är så tunna. Så att det är mycket lättare på till exempel motorhuven på den bågen. Så att ni får väl följa med när vi borrar in lite dioder på de här också. Så där, nu har jag måttat upp här med tejpen. Och det gör jag för att få en rak linje så att inte lyserna lutar åt olika håll. Så det är som enklare att se då. Och här är det ju bra för att ni ser att den viker sig så att liksom att den är uppe hela tiden så det inte blir att den blir skruvad. Har jag även börjat måla de här. Ska på ett lager till sen. Och som sagt så tar vi ju burkfärg här för att få det lite hållbarare. Så att det jag ska göra nu är att mäta ut vart vi ska ha hålen. Och vi kör dem med 15 cm mellanrum. Så att vi återkommer. Börjar med att förborra 5 mm. Sen byter jag till stegborr. Kör på 18 mm. Passar bra till lamporna. Ja, det här gick riktigt fort faktiskt. Och sen har vi här nere är det 7,5 cm. Alltså hälften av måttet för att den andra som ligger där borta kommer gå in här så att då tar vi 7,5 på den också. Så blir det en snygg skarv. Och det är även här kabeln kommer gå ut och gå in i hytten tillsammans med alla andra. Så att jag borrar på med stegborren. Jag börjar koppla. Så här ser lamporna ut. De är som sagt från HBA. Här har jag förberett lite, gjort dem rätt länge. Det är ganska bra att de är långa för på andra stora bågen så har man nytta av det. Men här är det så trångt så att här valde jag att korta ner dem lite. Och jag parallellkopplar ju det här så att om en lampa går sönder så dör ju inte alla. Det jag gör är att jag drar den dit och så skarvar jag ihop den med en sån här stump som går hit. Så att stumpen som kommer här är alltså kopplad hit och så kopplar jag på lampan här då. Och så sen kommer jag nu isolera det här med eltejp var för sig och tillsammans. Ner den så att den kommer upp här. Sen har jag in en lampa så att den kommer upp här. Så jag kopplar som på en lampa hela tiden då. Ja, så jag har lite jobb framför mig här med att ha ihop det. Och det är som sagt såna här lödskarvar som jag kör med. Funkar väldigt bra. Det var även sådana vi använde på skotarna. Det har jag hållit riktigt bra så. Då var vi klara med första. Det vart väldigt bra. Som sagt ganska litet rör så det blir lite trångt. Men här har vi då 2 utgående. En plus och minus. Jag har
lagt igen hålet där. Och så är det en plastslang så att det ska hålla lite bättre kanske. Då kommer som sagt andra bågen komma här och så blir det en likadan då. Och så här sitter det som en kåpa med en backkamera så att då kopplar vi om det här och så drar vi in en kabel i hytten. Så vi släcker och ja. Riktigt bra måste jag säga. Så att nu ska jag göra andra så klipper vi tills båda är klart. Då var alla svarta handtag tillbaka. Bågen. Ja. Vart ju bra det här. Den är lite skitig, man får torka av den kanske. Här håller vi på att passa in för en till lamphållare här. Ska dra fram lite mer ström där då. Sen är det byggt den här hållaren. Får lite extra ljus där det behövs. Skydd för centralsmörningsrör är byggt. Det är ditsatt såna här, men det har ni kanske sett på en tidigare film. Framdraget ström för lamphållaren. Ditsatt extra ljus uppe. Och så är det skruvat dit de här svarta som jag sa tidigare. Ni ser här hur det är byggt. Man spänner ihop det då så att det är inte svetsat något i kranen. Sen är den här sidan är färdigdragen. Det är färdigborrat här uppe. Och det är färdigborrat på den här sidan. Så att imorgon kommer jag montera in och koppla in de här lyserna. Och sen kommer Ågrenshuset och här och montera vinylen och motorhuv och dörren.